Det funkar otroligt bra i fast vegetation. Det här är en bullet head. En metod som är väldigt effektiv. Men som kanske hamnat lite i skymundan. För vi i Sverige är ju väldigt trendmedvetna. Så att, alltså det här är ett sånt här fiske, eller en sån typ av rigg som funkar otroligt bra i ganska fast vegetation. Alltså typ sommarvegetation. Stubbvass. Drar mellan vassstråna. Jag fiskar den här typen av riggar med spöet mot vattenytan. För här vill jag trycka fram det genom vegetationen. Jag vill lite lyfta fram det. Du drar den längs med botten. Ja, jag knuffar den fram över botten.